haven runt Sverige mår inte bra. Övergödning, farliga ämnen och fiske har påverkat ekosystemen i Östersjön under lång tid. SMHI är en expertmyndighet som jobbar med havsmiljö och klimat. Vi samarbetar med flera myndigheter och universitet för att mäta och se hur havet mår. Tack vare detta har åtgärder satts in, men återhämtningstiden är lång och ger ofta effekt först efter lång tid. Att ta provet i havs innebär att vara utsatt för vädrets makter. Från kav, lugnt och hetta till svåra stormar och isiga akterdäck. Det nya forskningsfartyget Svea är specialbyggt för att ta provet i havs och det gör SMHI varje månad, året om. De gula strecken visar alla rutter Svea tog under 2020. Data samlas in på flera sätt. Här sätts en havsboj ut. Den samlar information om havets fysik, kemi och biologi på en position under flera månader i sträck. Vi mäter även under tiden fartyget åker mellan stationerna, från yta till botten, vilket skapar heltäckande profiler av vattnet. Med olika typer av hovar samlar vi in större zooplankton eller mindre fytoplankton. För att visa ansamlingar av cyanobakterier i Östersjön under sommaren, ofta kallat algblomningar, kombinerar SMHI mätningarna från vattnet med satellitinformation. SMHI hämtar vatten med hjälp av cylindrar med lock som stängs på bestämda djup. Detta verktyg kallas rosetten. Rosetten är försedd med kameror som kan fånga upp intressant information på instrumentens färd genom djupet. Vi kan även se döda och levande bottnar. Från vattnet i rosetten får vi information om till exempel mängden syre, om det är övergött, vilka alger som finns, om det är försurat eller hur salt det är. Med Sveas moderna utrustning kan vi hålla koll på att instrumenten mäter på rätt djup och att allt fungerar som det ska. Vattnet tas sedan in på labbet där en mängd olika parametrar analyseras. Här undersöks mängden näring med en närsaltsanalysator. När alla prover är analyserade lagras de i databaser. Data delas öppet med alla genom datavärdskap på SMHIs webbplats och sprids till en stor mängd internationella organisationer. SMHI sammanställer senaste informationen med långa tidsserier. Genom miljöövervakningen kan SMHI svara på hur miljön har varit, är och kommer att bli. Om vi ser och förstår vad som finns och händer under ytan ökar våra möjligheter att vårda och rädda våra fantastiska hav. Genom miljöövervakningen kan vi göra det och tillsammans skapa en hållbar kust och ett hållbart hav i en värld i förändring.